Hej! Idag så är det onsdag. Jag har nästan precis kommit hem från jobb. Nu så ska jag bara packa ihop mina sista saker. Nu ska jag sätta mig på tåg. Och så ska jag åka till min pojkvän. Och vi ska till GKs imorgon. Så, nu är vi på väg till Ullared. Ska du vara med? Ska jag vara med? En snabb. Hur långt var det? Kvar? 35. 3,5 meter. Så vi är framme. Nu är vi framme. Bra vlogg. Vad fan är det? Nu äter vi. Det är ingen feting precis. Nu har vi Hanna. Ska vi ta bilen? Så, då tänkte jag visa er vad jag köpte på GKs. Jag är lite dåligt ljus, men det är det på mitt rum om jag inte använder studielampor. Och de är inte tid att sätta upp. Så jag kommer inte ihåg vad saker och ting kostade. Förlåt. Jag köpte ett sånt här träd i alla fall. Det var lite jobbigt att få mig hem, ska jag säga. Jag hade liksom två väskor plus en resväska och den här inpåse. Så det var lite jobbigt på tåget hem. Sen köpte jag även den här krukan. Jag har en sån här sen innan. Så jag tänkte att det kunde matcha fint. Sen har jag heller inte allting som jag köpte. För att jag köpte lite grejer till andra människor. Så det har jag inte med här. Sen så har jag även kvar två saker. Hos Ebbe. För jag fick inte plats med allting. Så det får jag ta nästa helg. Jag köpte två paket med strumpbyxor för att jag använder såna här ofta. Och de går ju sönder typ bara man tittar på dem, så det är bara att ha på lager. Julklappspapper, sånt här brunt, tycker jag är fint. Jag köpte sånt här nagelbandskräm från Kiss. För att mina nagelband är jättetorra. Jag köpte pennor som jag ska ha i min väska som jag kan ha på jobb. För jag hatar, för ibland så är det inte bläckpennor man kan ta, så måste man använda blyerts. Jag hatar att signera med blyerts. Så, nu har jag egna bläckpennor. Ett mini Ubongo. Ubongo är så jävla kul. Så detta är ett litet pocket. Ska ha min väska. Så kan man alltid spel. En isskrapa med borste. För att jag har inget sånt i min bil. Så jag tänkte att det kan ju vara bra nu när det blir vinter. Står min tavla på... Den ska inte stå där, nej. Sen köpte jag en sån här skuddfodral. Grått bara. För att jag ska inte ha rosa på mitt rum mer. Utan jag ska inte ha någon färg och fått en svart, vitt och grått. Så det rosa ska bort. Så jag har en kudde med ett rosa skuddfodral. Så då får jag sätta det här över. Jag köpte en brun utan sol. För att jag börjar bli blek. Så... Då vill jag kunna vara brun. Den är extra mörk. Så jag hoppas att den, för att jag har provat den mörka från denna, men jag tycker inte den ger så mycket färg. Så jag hoppas den är bättre. Sen köpte jag det här ansiktssprayet, typ ett setting spray för Lumene. Fast man kan använda liksom som att återfukta huden. Istället för, alltså innan typ man lägger på en dagkräm och så här. Men jag tänker använda på smink. Jag har köpt en kursbok av Per Morberg, för att jag älskar Per Morberg. Så gott som grönt, så det är massa vegetariska recept. Det verkade ju lite intressant och kul. Köpte den nästan bara för att det är Per Morberg. Så jag köpte lite juldekorationer. Alltså jag tänkte egentligen köpa massa juldekorationer, men jag tyckte inte det var någonting fint, så jag köpte bara tre grejer. Så det var jag lite besviken på, men jag får väl hitta det på något annat ställe. Jag köpte också så här julklappsadresser, för att vi hade inga. Det var inte så fina, så jag ska se om jag kan hitta julklappsadresser på något annat ställe. Men det är bara så att vi har. För det är bra att ha. Jag köpte en massa tuggummi för att jag tuggar alltid tuggummi. Behöver alltid det. Sen så köpte jag en julklapp till pappa. Ja, det ska han få julklapp från mig.
Jag tror inte, nej, han tittar inte på mina videos. Jag köpte en advents... nej, vad heter det? En julstjärna typ. I så silver och grejer. Den tyckte jag var jättefin. Så ser den ut. Så den glittrar och mimrar och har sig. Vilket jag tycker om. Sen så köpte jag massa med, eller massa, typ 5 stycken par trosor. 2 paket med strumpor, jag köper alltid sådana strumpor när jag är på Gekas. Jag köpte 4 stycken Elfs Makeup Mister Set för att jag använder typ en sån här i veckan. Lite beroende av det. Ögonbrynsknivar, en är till mig, en är till Felicia. Jag köpte ett nytt skal till mobilen för att jag har tagit sönder mitt andra. En deo för... alla mina deodoranter har slut, så jag har fått låna av mamma och det har varit jobbigt. Ett sånt här härdat glas till mobilen för, ja, ni kan se på min. Det är ju inte jättevackert. Sen köpte jag såna här sminkborttagnings, vad heter det? Svampar. Alltså jag tvättar alltid mitt ansikte med en tvål. Så då är dessa jättebra att använda. Sen så köpte jag julklapp till Sigge, Stina och Olle. Och halsband som de ska få. De brukar alltid få halsband i julklapp. För när de har haft sina halsband i ett år så är de rätt slitna och typ gått sönder. Och ja, sitter inte kvar så bra. Så då kan det vara bra att byta ut dem. Jag köpte en bonusansol till ansiktet. Den här har jag haft innan. Så det är bara påfyllning för mamma att börja använda den också. Så det går jag åt. Sen så köpte jag en fotkräm. För att mina fötter är torra. Jag köpte en primer till mamma från Wet n Wild. Och sen det sista vi har är hårsnudda. Så jag handlar faktiskt inte så jättemycket. Jag hittar inte så mycket. Ja. Så ja, det var allt för denna vloggen som inte var så helt lång. Men ja, jag hoppas att ni har tyckt om videon och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!